Efter min första video så har jag äntligen lyckats fått ett sjukt bra lag. Jag vet, ni har precis fått spelet, ni som lyckats förhandsbokat och spelat det i förväg. Det värsta är att jag inte ens öppnat i närheten av så bra pack som jag kommer att göra. För jag har en 50 timmar stream nästa fredag 29 september 18.00 på twitch.tv/Jevanders. Där öppnar vi packs, massa giveaways, 154 kommer här på plats också. Kolla bara på laget, de är helt otroliga. Och den här spelaren framförallt, Diani, hon är fruktansvärt bra. Kostar drygt 100k. Rolf var jag tvungen att köpa. Ter Stegen i mål som är dyraste laget, är sjukt bra. Även packa där han. Colomiani, Rafinha, laget är brutalt bra. Tack så jättemycket EA som tillåter mig att spela spelet i förväg. Tack så jättemycket för det. Det är tack vare Game Changers-nätverket såklart. Nu hoppar vi in i match mot Frolle, känner jag. Är det match då, John? Wow. Det är min första match på FC24. Ja, det ger mig Beto Danjuma, Diaby, Frolle. Ja. Nu kör vi då. Kom igen, gubbar. Jag är ju fan Rolfö, kommer jag på. Just det. Och så du är så här maskin på finter och grejer. Nej, inte på det här. Jag har ingen aning på de nya finterna alltså. Vi lärde oss lite grann, men minns inte. Aj, Adeyemi. Snabbast i världen. Nacho! Tallrik. Bra. Stick! Om jag ska välja så känns det ju annorlunda från betanspelet. Det måste jag säga. Ja, det gör det faktiskt. Jag var jätteovan igår alltså. Speligt. Jösses. Vad är det där för lirare? Sjukt! Diani! Va? Vad är det där för lirare? Har du sett? Har du sett? Nej, nu är Frolle igång. Han har hittat, du har hittat allting nytt där. Nu är du igång. Åh, alltså det är så mycket pace. Det är så mycket pace. Kolla, här kommer Diani också. Och så, och så, och så. Aj, så rullar han bara in den. Toja. Kom igen nu Frolle, 2-0 efter bara 14 minuter. Och vi ser vem som är bäst, om det är du eller Olle. Ja, det är antagligen Olle. 79 rated striker här. Feller, Feller. Skjut bara, skjut! Alltså, nu då. Stick då, Adde. Kolla Rolfö, kolla. Men det är ju helt Hon är så snygg, Rolfö. Alltså, in-game är hon snygg. Det var som Olle sa tidigare också, att damerna känns snabba. Men herrarna gör inte det. Ah, nej! Yay! Nej! Ring mig, säger han. Jajamän, och så lite bengaler. Ja, jag ser det. Det var väldigt hetsig publik man har. Alla börjar tian. Aj, nu håller jag på att göra bort mig här. Nu gör jag bort mig. Boys! Jösses! Han var fan inget hårbetande. Nu är du igång här. Vad händer? Bra, Rolfö. Nej! Nej! Vad gör du? Nej. Jag valde fel håll! Vem är det här dock? Det verkar skitsnabb. Diani! Oj! Kör vi! Ja, men du får lägga av bara med Trivela konstant. Det är ju inte roligt alltså. Andra halvväg då, kör vi igång. Nej! Nej, men vad är det där? Diani! Diani! Nej! Poppe! Ja, men du flyttar ju målvakten som fan. Nej, men vad fan hände där? Martin! Men grön också! Marre! Nej, vad händer? Vad gjorde du med målvakten? Men jag trodde Trivela skulle komma, så jag var i bortre hörnet. Jag såg, vad fan. Aj. Men. Snygg tjej. Snygg tjej. Snygg tjej. Snygg tjej. Snygg tjej. Snygg. Amen. What the fuck. Kolla bort det. Oj. Nu kommer den. Battle. Nej, lägg av. Men alltså, men Pope, du är 1,99 lång. Nej, Frolle. Rolfö. Nick, skarvar vi. Amen. Nej, men alltså så hittar den också fram. Nej, lägg av. Amen, alltså hur fan kan jag inte få in bollen? Oj! Va? Han borde ha skjutit bättre. Ja, det är jämnt. Det kan faktiskt bli lika. Det är inte mycket tid kvar nu. Vi behöver gubbar och tjejer. Säger du bara för att sätta press här. Nej. Nu sticker vi då. Nej. Och det är uppe till mitten. I min ja. Nej! Vad i helvete? Nej. Upp! Inne vi. Avgjort. Det är bra. Bra spelat. Tack. Det samma. Det var rättvist. Jag hoppar över till nästa match mot Olle nu då. Senaste matchen man vann. Det var jag. Ska du vinna nu? Ja. Nej. Jo. Det blir inget. Lämna en like om ni är på mig. Lämna en like om ni är på Olle också. Julia! Julia! Ja.
Elit mot 154 EF. Olles lag då? Martinez, Timberake, Modric, Håland. Du har Håland alltså. Ser. Sipos. Aj. Aj. Det laggar sönder. Oh. Aj, det laggar sönder. Nej. Hallå, kolla, kolla mitt. Jag gör allt för att vinna. Jag gör allt för att vinna. Nej. Det är ni. Åh, jag läser den. Oh, vilken save. Rafinha. Rafinha. Nej. Polo Mojani, han är ny för den här matchen. Han är ny. Han är ny. Han gör mål. Det är mål. Det är sjukt. Så ingenting. Amen. Ingenting tar oss förbi Rolfö. Fattar du det? Nej. Amen, herregud. Åh, vad tur jag har. Kom igen. Ja, det laggar. Nej, Håland. Och kolla längdskillnad. Jag sitter på och skrattar också. Ja, Polo. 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 Första. Så jävla Razzo. Bäst i laget. Razzo. Åh. Åh. Vad är det för retur? Bort. Ja, men varför tacklar du? Kolo. Kolo. Åh. Åh. Ah. Haha. Diani. Nej. Alltså Rolf är så fucking skön. Kom igen. På spelet. Hon är skön på spelet där. Nej. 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 Ja, mål. Nej. Aj, det är ett skämt. Du var så självsäker. Aj, mål. Aj, bort. Åh, det är minst på plan. Kolla på bortre, kolla bortre. Nej, vad i helvete. Ja, första halvlek, 2-0, vad säger vi? Världens tråkigaste halvlek, säger jag. Nej. Nej, vilken pass. Ja, den. Det är lugnt, det är lugnt. Snälla, när jag skjuter, kan du inte bara skjuta? Varför ska du... Ja. Nej, jo då. Aj, ja, då. Vad gör du? See baby. Rolfi. Rolfi. Åh. Vad? Frisberg, det var axel mot axel. Nu nudde inte ens henne. Ja, jag vet inte fan vad det här är nu då. Ser du, det är det jag menar. Magul. Den är viktig, 30 minuter kvar nu, Olle. Du måste hitta in två mål i ett laggiga gameplay. Kör vi. Stick. Kom igen. Åh, du är stark. Och snygg är du. Aj. Och så. Kom igen då, slutminuterna. Ett till mål nu så vi spiken i kistan. Diani. Ja. Kim. Aj, det är sådana BS-mål. Det är så BS. Åh, nej, helvete. Aj. Bra gubbar. Aj. Åh. Aj. Åh. Nej. Åh. Wow. Aj, att den går fram. Aj. Amen. Han är... Amen! Håller på med PV... Vad är det för konstigt? Håller på med PVG. Kolla! Alltså det är skit. Har sett den här? Det är svårt att få svara på det spelet. Syvig. Ah, det laggar! Det laggar! Varför ska du... Aj, kolla, det är helt ospelbart. Helvete vad snabba ben på min spelare. Men Holland, för fan, var är du då? Nej. Nej! Amen! Aj. 3-0 i Ashlet. Kul var det. Jag spelar lika mot Frolle. 3-0 mot Olle. Det är lagg och hemskt. Det är hemskt, men vi kör lite om match. För det här blir inget. Ärligt, mitt otroliga lag. De löser en seger, en oavgjord.